Kom närmare. Här borta kan man gå. Ja må leva, ja må leva, ja må leva ut i 100 år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva, ja visst ska han leva ut i 100 år. Hurra, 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 hurra. Så där, ja, bra. Kom igen. Det var en. Ja, bravo. Jaha, ska du hämta paketet? Okej. Ja, hämta paketet så kan man öppna. Sen går vi och äter. Alla vänner. Var gick han någonstans?